Ja, spela piano, det är inte lätt inte om man ska försöka få till det. Och här har vi en som inte lyckades så bra. Han var från Tashkent. Kallas då en mindre duktig pianist. En barpianist från Tashkent, hamrande jämt på samma tangent. När folk frågar varför, så han skamset, därför det är den enda tangent som jag stämt.